er! Jag är tillbaka! Nej men, ja, vad ska man säga? Jag menar, jag har inte gjort en video på 2 veckor. Det är lite skämmigt tycker jag. Men ja, nu kommer det här långa talet med varför jag inte har lagt upp någon video på så länge. Men jag har bara en sak att säga. Eller jag har 2 saker att säga. 3 saker att säga menar jag. Ork, tid och datorn. För det första så har jag varit väldigt lat med det här. Det har inte stått högst upp på min prioriteringslista. Plus att jag har haft massa prov och förhör och grejer. Vilket jag har varje vecka. Men alltså, jag har haft väldigt mycket i skolan på sista tiden. De här 2 veckorna har jag haft väldigt mycket i skolan. Next thing, vad var det? Jo, tid och ork. Jag menar, jag har varit väldigt trött. Jag har varit med kompisar. Jag har gjort andra saker. Jag har levt livet helt enkelt. Och det tredje och sista är datorn. Och den håller fortfarande på och irriterar mig. Och jag har svårt för att både blogga och lägga upp videos och allt möjligt. För jag fick lägga upp videos. För jag fick in något virus i min dator. Och det sabbade typ allting. Och redigeringsprogrammen varit jättelaggiga. Och allting tog bara så lång tid att göra. Och jag har inte haft någon lust att göra det när det har tagit så lång tid. Så det är så det ligger till. Men jag hoppas att det kommer en lösning så fort som möjligt på det. För jag håller på att få hjälp nu av en person som är väldigt duktig på det här med datorer och grejer. Så han kan nog hjälpa mig ganska bra med det. Så jag hoppas att datorn kan bli fixad på något sätt. Så att jag kan lägga upp videos oftare såklart. För det har inte gått så bra med det på den senaste tiden. För min dator har verkligen inte varit på gott humör. I alla fall. Men i den här videon så tänkte jag göra månadens favoriter. Eftersom att det är en ny månad. Det är månaden oktober. Och jag älskar oktober. Vet ni varför? Jo, för jag fyller år på fredag. Och det kommer bli så kul. Jag fyller år på fredag den 4 oktober. Och då fyller jag 14 år. Och det kommer bli så himla gött. För jag har längtat ett helt år efter att få fylla år. Och nu får jag göra det igen. Och det känns bara så roligt för att det är verkligen något sånt här som man längtar till. Även hur gammal man än blir. Liksom bara, wow, det är min födelsedag. Och jag tycker att det ska bli askul. Så att, ja, det kommer bli fett nice i alla fall. Så, ja, vad var det mer jag tänkte säga? Just det, om ni vill att jag ska göra en video där jag visar vad jag fick i födelsedagspresent. Så kan ni ju gilla den här videon. Så kan jag göra det. Men då vet ni i alla fall att jag fyller år på fredag. Så då vet ni i alla fall att jag blir 14 då. I alla fall. Nu börjar jag med videon, tänkte jag. Det är ganska mycket så här små plotter och grejer. Så att jag kommer försöka ta det ganska fort så att inte videon blir så lång. Och så. Men det första som jag har att visa eller berätta om är den här deodoranten från LDB Vitalizing Sweet Pea and Silk Soft Touch. Alltså just en deodorant. Ja, nu tar jag upp det igen. Men alltså den luktar så ruggigt gott. Den luktar äckligt gott. Ja, det luktar fruktansvärt gott. Det är min absoluta favoritlukt. Hade den här funnits i parfymdoft hade jag haft den. Hade den här funnits liksom i godissmak. Ja, då hade jag ätit det varje dag. Alltså det här är luktar hur gott som helst. Sen så är den här min favoritparfym för den här månaden och det är helt klart den här parfymen från någonting. Men den heter i alla fall Vanilla Fan. Och den här luktar jättemycket vanilj. Den luktar hur gott som helst och ja, till och med min kompis sa idag bara det luktar verkligen hur gott som helst om dig idag. Så jag bara åh tack. Tack, det är min parfym. Tackar den. Nej men ja, det luktar hur gott som helst. Oj. Sen så har jag den här foundationen från Maybelline New York Fit Me Foundation. Och jag tycker att den är jättebra. Den täcker bra och jämnar ut huden bra. Så jag tycker att den är väldigt bra. Mycket bra. Sen så har jag den här concealern från Makeup Store som heter Coverall Mix. Och jag tycker att den är super super bra. Och liksom vad man än vill täcka, den täcker allt. Liksom allt från mörka ringar under ögonen till finnar, till utslag, till eksem, till R, till... Nej men jag vet inte. Nej men mycket i alla fall. Den är hur bra som helst. Så den tipsar jag faktiskt väldigt mycket om att köpa ifall man vill ha en bra concealer. Som täcker bra. Sen så har jag den här. Vad heter det? Face primer, ansiktsprimer heter det. Förlåt, jag tappar namnet. Men den här är från Isadora och den är så bra. Den, ja, jag kan knappt förklara. Jag tror jag har gjort
en recension om det på min blogg. Annars så kommer jag nog göra det i framtiden. Men min blogg står alltid nere i instruktionsboxen ifall ni undrar. Så, men den här tycker jag är hur bra som helst. Men nackdelen är att jag vet inte riktigt vart man kan köpa den igen. För jag vann ju den. Men ifall ni vet att man kan köpa den här så skriv det i kommentarerna. För jag vill så gärna köpa den igen. Nu vet ni. Sen så har jag min absoluta räddare under dagen. Mitt solpuder. Och det här är från Wet n Wild. Det spelar nog ingen roll vart det är ifrån. För liksom solpuder är solpuder. Det gör sitt jobb. Det ger mycket mer skimmer till ansiktet. Och det ger så mycket mer effekt än bara vanlig foundation och puder. Jag frågar mig själv, varför har jag inte använt det här tidigare? För det är så bra och det ger så mycket effekt och man ser mycket piggare och fräschare ut när man har det på sig. Ja, sen så har jag den här ögonkrämen från apoteket. Och jag tycker att den återfuktar och svalkar jättebra runt ögonen. För jag känner liksom, jag blir så här irriterad runt ögonen. Speciellt på morgonen och så där, för jag blir så här torr och sådär, typ. Så jag tycker att den återfuktar och svalkar bra. Ja, då går jag vidare. Sen så är det här ögonbrynsättet från Wet n Wild, det också. Och jag har inget mer att säga än att den är jättebra och att den är lätt att applicera på ögonbrynen. För att den är verkligen det och det är sån här pensel som ni ser. Så jag visste inte att det var lättare, men när jag testade det så tycker jag att det är lättare än penna. Vad kommer sen? Sen tar vi den här. Sen så har jag det här ögonfranserumet från The Pen som jag varit lite tveksam över ifall jag skulle ta med. Men jag tar med det i alla fall. Alltså The Pen är ju ett ganska billigt märke. Jag menar, The Pen-naglar kostar 25 kronor. Jag tror att den här kostar 99 kronor typ på Lindex. I alla fall. Alltså jag kan inte känna någon större så här skillnad på typ ifall mina ögonfransar blir längre. Men jag känner att mina ögonfransar blir liksom mer starkare. De blir mera, ja, de blir mer hållbarare. Hur man nu säger. Men de blir stärkta. Så jag tar på mig det varje kväll. Så ja, jag känner att det blir som lite skillnad i hur starka de är och så. Ja, nu ska vi se ifall jag får ut den. Sen så har jag min absoluta favorit eyeliner som jag använder liksom varenda dag. För jag tycker det är så sjukt bra. Och det är min eyeliner från Cubis. Och den är kolsvart och den är vattenfast och den är jättebra och jättebillig. Så jag tipsar om att köpa den. Ja! Min favoritpalett för den här månaden är helt klart den här Valentina by Kael Eyeshadow Smart Look. Och det är typ, ser lite ut som en iPhone typ. Lite grann så här. Ja, i alla fall. Den har några extremt fina ögonskuggsfärger och de här använder jag till vardags väldigt mycket. Och det har så här fina, neutrala färger och ja, jag tycker om det hur mycket som helst. Jag har en favoritfärg och det är den här bruna cappuccino. Den använder jag mest till vardags. För jag tycker att det är en extremt fin brun färg. Nu fortsätter vi. Förlåt, jag är helt vimsig. Jag kan ju inte klippa den här videon för min dator segar ju fullständigt. Så det är därför den här videon blir så tråkig. Sen, den andra favoriten som jag verkligen älskar är de här två mascarorna. Och jag har aldrig haft så här bra mascaror förut. Och nu känner jag att wow, det här är mina favoritmascaror, helt klart. Den första som jag tänkte visa är Volumillion Lashes Excess. Och den här kommer då från L'Oréal Paris. Och den är hur bra som helst. Alltså det är så, ja, fråga alla jag känner som har den här mascaran. Den är asbra. Den är helt awesome. Den ger sån extrem volym och liksom drar över alla fransar eftersom att borsten är formad som den gör. Så ja. Och dessutom så ger den inte klumpar, vilket är väldigt bra. Den är liksom hur bra som helst. Sen så har jag den här som ger ännu mer volym. Och det är Isadora Wigwam Heavy Lashes Mascara. Och den här vann ju jag också. Så jag vet inte vart man köper den. Men ifall ni vet vart man kan köpa den här så kommentera gärna det i kommentaren också. För att jag vill jättegärna köpa den igen. Och när den tar slut så vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Men jag tycker att den ger liksom dubbelt upp volymen liksom. Det är som en skruv så här, ifall ni ser. Borsten är som en skruv. Och det gör så att den ger som extra volym. Man så här skruvar upp fransarna. På högsta volym. Nej men, ja, ni förstår. Den ger som dubbla effekten innan man, efter man har satt på den här.
Sen så har jag den sista grejen faktiskt, tror jag. Jo. Då är det den här vita kajalen från Wet n Wild. Och då tänker man ju, aha, en vit kajal, men whatever. Men den här är hur bra som helst. Det är kanske därför jag tar med den i den här videon. Men i alla fall. Jag köpte den här på Ullared för typ 15 spänn, tror jag. Eller mer. Ni kan ju kolla på min Ullaredshall. Så ser ni den här. Men den här är hur bra som helst. Den är helt kritvit. Och jag brukar ha den i vattenlinjen. Ni vet här nere. Och den försvinner inte därifrån. Utan den håller sig där hela dagen. Vilket är jättebra. Och ja. Det är, de flesta vita kajaler som jag har haft innan har inte gjort det. Men den här har gjort det. Och den är trots allt väldigt billig. Så den är väldigt bra för sitt pris. Så. Det var allt som jag hade att erbjuda i den här videon. Jag vet inte om den här blev ganska så här snabb och så här hackig i mitt prat. Ja, nu ska jag vara tyst. Jag har inget bättre att säga. Men det var den här videon. Och glöm inte att prenumerera. Ni gör mig så glad då. Nej, men ni är bara för härliga, alla underbara människor som sitter och kollar på mina videos. För att det är tack vare er som jag är där jag är idag. Men ja, det var den här videon. Och ni får ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Och på bloggen. Och ja, jag fyller år på fredag. Ciao.